Glimtsports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogals Folkets Hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkommen till årets första hockeymagasin. Vi spelar in det på O'Learys här i Karlstad. Och framför mig här har jag Roger Agge Johansson, Chicago, Calgary, Färjestad, Leksand, lite mera. Välkommen. Tackar, tackar. Thomas Rundqvist, många år i landslaget, Färjestad, Tre Kronor och alltihopa här egentligen. Thomas Rundqvist, välkommen. Tack för det. Hur känner du så här den sista veckan för... Ja, nej, men man känner väl att det börjar närma sig. Till helgen så smäller det ju full omgång och då får vi se vem som har skött sin försäsong på bästa sätt. Ragge, så är det nära. Du har ju hållit på med hockey hela sommaren, men nu är vi ju alldeles... Ja, precis. Nej, men det, en försäsong är ju, det är ju alltid kul, va? Men det kittlar ju när det ska dra igång och det är poängen som ska fördelas och... Och vilka kliver fram och vilka tar ett steg tillbaka, så att det här ska bli kul att analysera. Jag kommer med mitt tips här och ni får ifrågasätta precis hur mycket ni vill. Och jag startar nere för 14 och där kommer jag säga snabbt Oskarshamn, det är ingen tvekan. Pettersson Vänsen, målvakt, han kommer få göra en vinter här, så att sist Oskarshamn. Det är väl inte så mycket att säga om det, jag menar liten ishall, lite mindre budget. Otippar att de kom upp, en fantastisk saga egentligen, gjorde otroligt bra, spelade en väldigt positiv hockey. Jag hörde faktiskt en intervju i veckan med Håkan Åhlund på Radiosporten där de ska försöka spela sitt spel. Drabbades lite otur här, de plockade in två jänkare som redan har fått kicken. Man har fått värva in så kallade föradettingar i Almo och Johannes Salmonsson här, va? Så att det är väl inte... så våghals att du tippar dem sist. Men samtidigt här i början så tror jag lagen måste vara på tårna, för att de kommer stjäla sina poäng och framförallt på hemmaplan så kommer de vinna några matcher. Thomas Oskarshamn? Ja, nej. Det är ju naturligt att ha dem sist, och jag tycker också att med det de har lyckats fylla på med är ju inte så att man blir jätteimponerad direkt, utan det är ju sådana killar som har blivit ratade från andra lag och lite Väsby-ordning. Ja, men det är väl lite som Ragge sa också, att i början här kommer de säkert att kunna skrälla lite och de spelade ju, det var väl det laget som hade det tydligaste spelet i Hockeyallsvenskan förra året och imponerade ganska stort, men att det ska hålla i SHL det är väldigt tveksam till. 13 Leksand här då, gick väl upp egentligen kanske ett år för tidigt mot vad man var beredda till och sitter ju på kontrakt med allsvenska. Man visste inte om vilken status det skulle bli på laget, men om man plockar in lite tunga killar, Fransson, Zachrisson, Anelöv med flera, men inte bättre än 13 för mig. Vad säger du, Thomas? Nej, de får nog, jag tror de skulle må bra av om de la sitt resonemang där också, att vi lite där match för match och jobba hårt och se vilka steg de kan ta. De kommer säkert att utvecklas under säsongens gång här, men jag tror inte att de, som en del av dem själva uttrycker sig, att det är ett slutspelslag och så vidare, utan de kommer att få jobba hårt för det, men har de några som kan ta ett kliv och de här äldre håller den nivån som de hoppas på, då kan de kanske komma några placeringar högre, men inte mer än så tror jag. Ragge, då är ju lira där uppe och nu är det väl positiva tongångar till att börja med. Ja, men det är klart. Jag menar, hela hockeysverige tycker det är fantastiskt kul att Leksand är tillbaka. Vi vet att det kommer komma mycket publik i alla arenor i Sverige tack vare Leksand. Sedan har de gjort så gott de har kunnat med att fylla på med spelare. Jag blir lite tveksam när man skriver långtidskontrakt med killar som är upp mot 35 år. Det kan vara en liten varning att du kommer tjäna pengar de sista åren här. Jag vill ha lite mysigt och skönt på slutet. Hemmaplan kan de säkert skrälla. Tror de kommer få väldigt tufft på bortaplan. Lite tveksam till backsidan.
med vissa pjäser. Jag tror det kan gå lite för fort. Se måste målvakterna stå på huvudet, annars kommer man komma nummer 13. Mm, 13, det... Ja, det gjorde du bra, Hellas. De två sista har du gjort riktigt bra. Ja, då kommer vi på nästa gäng här och det är 12 i ligan. Ett lag som har jättesvårt att etablera sig. Blev av med spelare också. Återigen tog in Jonas Enroth, svenska VM-målakten, då, slutet av förra säsongen och räddar kvar kontraktet. Har satsat nu, det är deras tyngsta värld. Dominik Fuchs, en tjeckisk målvakt som stod nästan alla matcher i sitt lag KL förra året. Men Örebro ungefär, där, de kommer vara där nere, känns det som. Vad säger du, Ragge, först? Ja, jag tror, de är svåra. Jag träffade Niklas Eriksson här i somras. Vi har ju Jörgen Jönsson också där. Mm. De kommer inte bjuda på någonting. Han bara pratar om ligga på rätt sida. Så de kommer inte spela någon glamourhockey. Men de kommer jobba hårt, kommer tråka ut motståndare. Och har väl varit helt okej faktiskt på försäsongen. Och tror väl också att de kanske kan förstärka om de hittar någon rätt pjäs efter att jag tror han heter Kirby Reichel, stack här om veckan för att han inte trivdes eller vad det var, eller lite för mycket kilo och övervikt, men kanske inte så långt ner som du tippar. Thomas Örebro? Ja, jag tror som du att de kommer att hamna där någonstans. Absolut i nedre skiktet. Jag ser inte riktigt någon spelare som sticker ut så där som skulle kunna liksom producera mycket för dem. Eller nu vet vi inte hur målvakten är, men jag tror också att de kommer att få slita ont. Det har tufft etablerats här, det verkar som har funnits resurser, men de får inte tera riktigt. Nej, och det är ju... Sparkade tränare. Ja, det har varit lite oroligt med tränarbyten och hit och dit. Men det är ju så också att när du försöker att bygga upp något, går du bet på några rekryteringar och sen kanske tappar du någon som du skulle vilja ha i det här, bygga kring lite grann och få in kärnspelare som man kan bygga på sikt kring. Så hittar du inte dem, så då blir det lite upp och ner. Mm. Ragge, bättre än 13, eller bättre än 12, säger du? Ja, något tack i alla fall. Och du är överens, Thomas? Ja, jag tror det. Mm. Vi går ner på 11 här då, Linköping här, och ny tränare Bert Robertsson har varit assisterande 8-9 år i Skellefteå, också ett lag som det har gungat runt och väldigt svårt att etablera sig. Peppe Lund här nu då, som man säger, en bra värvning, men vad mycket poäng är det? Hole som ska ha en stor roll, till exempel Brock Little fortfarande kvar då, som en av de stora, men också sparkat spelare, sparkat sportchefer och grejer, också ingen bra luft i grejerna där nere. Nej, de är väl också i ett skede där de försöker att hitta rätt spår, så att säga. Nu kommer det in en ny sportchef och de har gjort lite rekryteringar som är väl okej sådär, men de har väl liksom Örebro haft senare år haft svårt att få fäste liksom. De har åkt lite upp och ner, de får någon bra period där de klättrar några steg i tabellen, men sen så kommer de också in i lite tyngre perioder så där, så det har varit svårt att hitta lite kontinuitet där, men jag säger inte emot dig. Ragge, Linköping? Ja, där håller jag med. Jag har svårt att se att de ska vara ett större hot för många lag. Väldigt konstigt spelarmaterial helt enkelt. Sen blev det inte bättre av att de tappar sin absolut bästa back i Lukas Bengtsson. Vem ska styra deras powerplay nu? Det blir Hordes istället för Bengtsson. Det funkar inte. Det är sån nivåskillnad på de två. Så att, sen måste Jonas Gustafsson vara mycket bättre än vad han var förra året. Så att, tyvärr för Linköpings del. Jag tror att de hamnar där nere. Alva, ni är med på det bägge två? Absolut. Ja, 10 har varit lag som också har satt längre ner än kanske många andra gör, men där Skellefteå har levt många år på Möller och Lindström, där det har varit mycket Möller och Lindström. Det är klart det är svårt för de andra att komma fram i laget också här då, när de har de två längst fram. Armalis är skadad när de går in i säsongen och går in med Lindvall, men det har varit en spiral neråt där och jag vet inte om de har stoppat den, Ragge, eller vad tror du? Det är svårt att säga, men där är det som du säger, det är ju Lindström och Möller, de måste vara riktigt bra. Annars ser jag inte Skellefteå som något större hot mot de andra topplagen, så att de är otroligt viktiga för Tommy Samuelssons Skellefteå.
Vad säger du där? Ja, där, men så är det ju. Och nu tog de in Kiskinen här väldigt sent. Det tyder väl också tecken på att de inte riktigt är nöjda med det de har. Och de kanske fortfarande söker, jag vet inte. Men det är alltid tufft efter en så framgångsrik period som de har haft. Och stort spelartapp och så vidare. Och hitta rätt igen. Och man byter tränare och hittar det. Det för med sig så mycket när det börjar att gå åt fel håll. Men det är ju helt klart så att Möller och Lindström måste ju leva upp till den nivån de har spelat på de sista åren. De har ju bärt det här laget nu. Fyller på med Kiskinen som kommer från en lång skadeperiod där också. Det känns också tveksamt. Ja, det gör det ju. Men det är väl ett tecken på att det är lite oro i leden. Tia, där köper du Thomas. Ja. Ragge, köper du tionde? Jag köper tio också. Ja, nionde plats är ett lag som har också bygger om laget lite. Brynäs. Det blir ju fel där egentligen när man tog i Roger Melin och fick sparka honom då. Sen åkte Bengtsén och sen så var cirkusen igång. Då skulle de in med de gamla. Och de gamla laget, gänget tillbaka. Dakell, Ove Molin och Sundlöv. Nu är den gamla uppställningen som vi hade för ett antal år sedan här. Då satsar ju på Rudin och Skott. Rudin har ju inte varit fräsch sedan kanske 2016. En hel säsong. Skott, inte många poäng i KL heller. Vart vill du sätta Brynäs, Ragge? Lite lurigt, jag menar som du säger, Dakell och grabbar, de sätter en ny identitet på klubben. Nygammal. Nygammal, och den tror jag är bra. Det köper jag fullt ut. Skott och Rudin, det vi vet, de har levererat varje gång de har spelat i SHL. Och de har levererat på försäsongen. Sen har de tappat några viktiga backar, tycker jag då, i Simon Bertelsson stack ut i Ryssland. Gandersson går inte att sätta. Gandersson gick till Schweiz, va? Så att där kan bli tuffare att hitta de två. Bertilsson, en riktig pjäs bak. Och sen, vem lyfter powerplay? Det får vi se då, men kanske en överraskning mer positivt än ditt tabellläge. Thomas Brynäs. Ja, nej, de har ju fått in en intressant målvakt i Ersson, tycker jag, som juniorlandslag och var väldigt bra i Västerås i fjol. Sigalett, kan han ersätta Gandersson i PP? Vi får väl se. De har haft en bra försäsong, men kan också vara lite oroande ibland att man tror att man är bättre än vad man är kanske om det rullar på för tidigt, så att säga. Men lite svårplacerade, stor omsättning av spelare och nytt kring organisationen och sådär, så det. Ja, de tycker jag är lite svårplacerade. Och satsar mycket på allsvenska spelare. Ja. Lindelöf hade ju en väldigt bra back från Västerås. Hade ju en väldigt bra kupp här i Södertälje under helgen. Och Lukas Zetterberg har vi ju en. Ja. Hans pappa spelar ju Färjestad för. Precis. Vad säger du där? Nu har de tagit, jag tror det är tre man ifrån Västerås. Så att... Nej, de har väl gjort en scouting. Vi ska också komma ihåg att de här killarna är ju lite billigare att ta än att hitta en spelare utifrån. Så att de kanske behöver lite tid, men Zetterberg testade ju tidigare i SHL och uppe i Timrå. Jag vet inte om han har blivit så mycket bättre. Okej, han kommer göra ett och annat mål i powerplay. Han har ett fantastiskt bra skott. Så att, men jag tror ändå det är viktigt med den första femma med Skott och Redin som måste leverera för att Brynäs ska vinna sina matcher. Brynäs runt plats 9 där. Ja, någonstans där tror jag. Thomas. Ja. Går vi vidare på 8:an, en som ni kanske vill ha lite högre upp, men jag säger Malmö som nummer på 8:e plats här då. Malmö är ett lag som de har spelat som ett lag helt enkelt. Har inte så många stora stjärnor. Händemarken har stjärna, Sylvegården äldre är ju en, men det är ju ett lag och de får dem att krama ur allt varje kväll. Det är ju det som har gjort att det har gått så pass bra som det har gjort nu de sista säsongerna, för ekonomin verkar ju inte vara på topp då. Nej, jag håller med. Det är precis så jag känner också, att det är ingen spelare som sticker ut åt något håll så, men det är en bra lagmaskin och de får ihop det. Peter Andersson gör ett väldigt bra jobb där och de har ett spel som funkar och som alla måste köpa, annars så är du inte med. De coachar ganska hårt så. Bra målvakt, Alsenfelt. Men
de kommer att hamna i mitten någonstans. Så jag är beredd att köpa ditt tips. Mm, Brage? Ja, jag kan köpa ditt tips, men samtidigt så när de har de här fyra femmorna som är friska och går fullt varje kväll, så kommer de kunna slå vilket lag som helst i ligan. Jag tror de kommer få perioder de kommer vara riktigt jäkla bra. Och sen kommer de få en svacka som, och sen blir inte den för brant, så tror jag de kan faktiskt komma någon placering högre. För de jobbar så otroligt hårt. Och Peter har det kravet och de har ingen val. Jag menar, som du säger, ekonomin är inte på topp. De hade tufft förra året, så att nej, de är beredda på att jobba hårt. Men nu har han varit och nött på dem några år, Peter. Hur länge, när det gäller en sån, ni spelar själv, hur många år ni något som har... Ja, men samtidigt, de killarna blir ju kvar. Mm. Även om Görtz har fått kritik, så han blir kvar ändå på något vis. Och, ja, de gör sina poäng och det här, så att någonting gör de ju rätt. Mm, ganska överens är vi då. Och plats 7 har jag HV71 och tappar ju Ljung här och Tedenby rätt så sent in när de, då börjar det skaka lite. Man har ju fyllt på en del ändå här, samma tränare ett tag nu då, Lund, men även om det försvann Lindbom här då under förra säsongen, men lite oroligt där också, men jag sätter dem ändå på en sjunde plats. Men jag tycker HV är ju en stor klubb i svensk hockey, precis som Färjestad. De letar efter det där. Ja, de har lite svårt att hitta tillbaka, och sen tappen här på slutet som man inte hade räknat med. Jag menar, nu har du tippat de 7, hade Tedenby och Ljung varit kvar så kanske det varit plats 4 istället. Så att, det är lite ovisst, fågel eller fisk, jag vet faktiskt inte. Säger du, Thomas, på? Nej, och det är ju inte bara de två, de tappar ju Fervare och Läktanen. Två bästa backarna. Ja, så att det är ju kännbara förluster som man kanske inte ersätter hur som helst. Men ja, de får kämpa. Det visar att gå fort här. De var ju med en sjunde avgörande mot och vann ett guld här om året. Sen så åkte de ner på den här nivån igen. Ja. Det är svårt att hålla det. Ja, de har haft lite kämpigt med det. Inte lyckats bygga grunden riktigt. Nej, de har haft svårt att liksom få kontinuitet i sin verksamhet. Mittfältet är vi överens om. Ja, och sen som du säger, du tappade Lechtonen som var bra offensivt. Nu fick man Johannes Kimvall från Timrå, som råkar ut för en skada så sent som häromdagen, vet inte status, men han blir ju en jätteviktig pjäs för dem i ett powerplay. Mm. Vidare ett lag som jag kanske har lite högre än vad många har, men Rögle tror jag på, att de har fått in Abbott förra året och fått en positiv attityd i laget. Brittén bra som hemmakille, som de fick in i Everberg här också då, och jag tror att de har något bättre på gång här. Rögle, det tar ju lite tid, men nu känns det som de är på rätt väg. Ja, och de har ju fått in lite av sina gamla, men de som var väldigt bra i ung ålder, Mattias Sjögren och de här också som liksom satsar på. Nu skrev de 5 år med Everberg, och det är ju, de håller ju på att bygga upp den här kärntruppen, och jag tror också att de kommer att ta steg för varje år, och de bygger vidare liksom hela tiden, och de kommer att vara bättre än i fjol, det är jag övertygad om. Mm, raggar på Rögle. Ja, de är ju lite intressanta, för de gör nog helt eget, och de tar in scouter och det är det ena och det andra, och man bygger verkligen runt det här A-laget på ett spännande sätt. Plockat in lite unga killar ifrån Wilson Johansson från Färjestad, Edström från Mora. De plockade Dominic Bock som hade en jättebra säsong i Växjö. Så att, de har en plan över det hela. Och intressant med Everberg med ett långtidskontrakt. En duktig spelare, en tung spelare som kommer göra mål. Framförallt i powerplay. Centrallinjen där med bra centrar och Sjögren, Everberg till exempel här. Och Cody Carron, en av seriens bästa backar också. Ja, han var otroligt duktig förra året. Så att, det är spännande att se hur de är. Vart vill ni lägga dem? Vad tror ni? Ja, men vi lägger dem där 6-7. Ja, det håller med dig. De är där någonstans. De kommer att slåss om de där topp 4-platserna, men kanske inte riktigt nå ända fram i början. Nu kommer vi in på de fem översta lagen. För min del här så tror jag det är någon av de fem som kommer vinna guldet till slut. Och jag har satt Växjö på femte plats här. Har ju byggt om lite grann här senaste åren, och man hade ju förväntat sig att de skulle vara, men de har också fått tagit turen neråt här då, och
fyllt på med spelare som Emil Pettersson, Gynge, två bra målvakter har han. Hygglig för backsida, femma för mig, men de kan överraska, för jag tänker på både Pettersson och Gynge kan ju vara absolut topp i poängligan. Absolut. Nej, det, jag håller med dig. De kommer absolut vara i toppen. Sen om de blir trea eller femma, jag tror det kommer att vara jättejämnt där uppe. Ja, nej, men det känns precis som att de gör en ny satsning på något sätt. De försöker att ta det där sista steget tillbaka till yttersta toppen. Vad säger du, Ragnar Växjö? Ja, det är lite spännande. Det är väldigt mycket nytt i Växjö. De var ju inte nöjda och Sam kan inte varit nöjd med förra säsongen. Så att, de kommer nog jobba väldigt hårt för att ta sig upp mot toppen igen, det tror jag. Jag väntar sig att de skulle komma in med någon ny där i januari, februari där som vanligt. Men det hände ju inte så mycket. De blev kvar på den. Ja, precis. Och nu vet jag inte hur Gynge, status på Gynge. Det var ju några år sedan han var riktigt bra i SHL och gjorde mycket poäng. Så att... Emil Pettersson, det kan ju bli en... Ja, det kan bli vad som absolut är toppspelare. Absolut toppspelare. För jag menar, när han är bra så... Misslyckas ju lite i Skellefteå ett tag. Och så kom han ner till Växjö och gjorde en poäng per match. Ja. Och sen så tog det ju vägen upp till Nordamerika. När man ser på statistiken från Nordamerika så skulle man kunde tro att han skulle få chansen. Men han har inte fått. Nej, men det är ju så där borta. Ibland så tror de på dig och ibland så spelar det ingen roll. Om du levererar så får du inte chansen ändå. Fyra av Djurgården. Fått in Patrik Berglund tillsammans med Josefsson. Där. Det är ju toppklass i ligan. Och Högström back, oerhört bra och spelar ju final här. Har ju tappat lite fart där när man tappar Jonsson Fjällby och bägge Davidsson-bröderna. Vad tänker du när det gäller Djurgården? Ja, klart. Högström blir ett toppnyförvärv. Kan bli en av ligans bästa backar, absolut. Berglund, vet inte status på honom. Hur mår han? Är han tränad för det här? Kommer säkert bli riktigt bra. Tappat mycket speed som du sa. Det gick fort förra året mot Djurgården. Nu har man en annan... kanske kommer vara lite tyngre. Jag kommer sakna Dick Axelsson. Och han kanske kommer tillbaka, Dick. Ja, det vet vi inte, men idag så saknar vi Dick Axelsson. Ifrågasätter målvaktsparet mycket starkt. Svedberg, ingen bra säsong. Jensen spelade inte väldigt mycket förra året. Tveksamma bakåt. Djurgården för dig, Thomas. Ja. Gammal antagonist. Ja, men så är det ju. Nej, men jag höjer lite varningsflagg för Djurgården om det faller på plats. Liksom. Men det är ju som vi säger, vad är status på Berglund och kommer Bemström hem? Liksom. Det är ju lite för många om och men där, men de kan få ihop ett kanongäng och börjar det rulla på för dem så kanske de kommer ännu högre upp i tabellen. Men i dagsläget så... Eftersom vi inte har svar på det här än så är det kanske rätt placering där. Ja, jag tänker på, som du var inne på, Ragge, på Svedberg här då. Svedberg har ju varit bra tidigare. Han var med och vann ett guld med Brynäs och han har ju varit i KL. Han har varit över i Nordamerika. Men när man kommer i ett lag som Timrå där, då, det går ju inte att vara bra en hel säsong. Vi kommer ju få vänta oss Pettersson Wenzel nere i Oskarshamn. Så att, det går ju inte att spela ett sånt bottenlag så att... Han kan ju kliva fram nu. Ja, det, precis, han kanske inte får 40 skott på sig varje kväll. Nej. Utan han kanske får 20. 40 svåra. 40 svåra. Så, att, så det har du helt rätt i. Men jag tyckte inte han var den vinnande målvakten förra året som jag trodde. Och som Timrå hade behövt. Därför sätter jag ett frågetecken på honom. Men Thomas och jag var överens ungefär. Vad säger du runt fjärde plats på Djurgården? Jag får väl hålla med då. Det blir lugn alltså. Jag har Färjestad trea, men det kommer vi med lite senare. Det gör vi. Utan vi tar tvåan här nu då. Luleå, Bulan, Berglund. Där tåget går på och fortsätter på. Ställa bort det här Harju, Forsberg och fått in lite mer pigga ben. Ytterligare mer pigga ben. Två bra finländare har man inne. Till exempel bra målvakt, bra backsida. Sällgren är en av de som slog igenom förra året. Han är över och känner på... Om man ska kunna komma in i NHL. Men jag tror att det är ett lag som kan vinna nu, Luleå. Tycker de är svåra i år, Luleå. Jag vet inte riktigt vad jag har dem. Tittar man på försäsongen så har de släppt in ganska många mål i matcherna. Och det gjorde de absolut inte förra året. Så att, lite lurigt för mig om de verkligen är så bra som du tror. Jag ställer mig tveksam då. Thomas på Luleå. Jag tror att de kommer att vara där som du. Jag är... Det är ju ett sånt där lag som
man blir imponerad av hur de bara trummar på hela tiden, inga längre svackor sådär, och de hittar ett sätt att vinna i fjol, och det tror jag de kommer att göra i år också. Intressant med de här två finnarna som de har fått in, och sen har de ju Erik Gustafsson som en klippa i försvaret, toppspelare i ligan, väldigt bra målvakt Lassinantti, så att de har tagit lite sån här obekväma beslut och gjort sig av med lite trotjänare som Harju och Forsberg, men jag tror att det kommer att driva deras utveckling. Men när han var med i Brynäs här, Bulan, han drev ju de andra till final. Han är inte nöjd än. Nej, alltså han, det är väl en vinnarskalle. Han vill ju vinna, så att oavsett vilket lag han har hand om, och så tror jag att han gör allt för att Det gäller ju att få ut till spelarna också. Ja, absolut. Nej, men jag tror ju att han är nog en sån som förmedlar till spelarna att ska du spela mitt lag, då gör du som jag säger ungefär. Men de har ju en spelidé som de tror väldigt hårt på, och de plockar spelare lite till rollerna så att helheten ska bli bra. Mm. Ragge här då, du var lite mer tveksam på Luleå. Ja, jag är inte så säker på att de har topparna. De har ju tappat några riktigt bra spelare. Samtidigt, nu har inte Luleå vunnit. Han är krävande, Bulan. Orkar finnarna med en sån tränare, eller tror de att det är lite enklare att vara i Sverige? Så jag är lite tveksam, men får de ihop det, och som ni säger, Bulan, han har en kravbild som är enorm. Han kanske är den som kräver mest av spelarna i hela SHL. Och får de ihop det, och killarna är friska, och Erik Gustafsson är lika bra i år igen, och Lassinantti, så absolut, jag kan ha tvärfel, men jag kan inte bara sitta och hålla mig hela tiden. Ja, men det är härligt, det vet vi. Jag tror inte vi brukar vilja, men då går vi över på de som jag tippar detta här då, och jag känner det att utav de här fem så det går inte att tippa någon annan detta, och det är regerande mästarna Frölunda då. Lundqvist Lärs kvar naturligtvis, kommer vara med och driva det här laget. Fick en Las och en till stormspelare, mycket bra stormspelare. Målagssidan lite mer tveksam kanske, nu när Gustafsson, nu är det Mattsson, och så är det Rubin då som varit uppe i Luleå där och varit backup där då. Så att, men Genoway, en back där som jag tror kommer kosta mycket i powerplay då, men har fyllt på lite grann. Och vad tänker du när det gäller Frölunda, Ragge? Ja, du glömde faktiskt Johan Sundström som är också en sån här riktig som kan dra tåget, så att de har ju fyra som kan dra det där laget, och de är bra och de kommer vara bra. Sen har du Ratchani som alltid levererar. Vi vet inte, Fagemo, ska han spela i NHL eller kommer han komma tillbaka? Spännande, men de har en backsida som inte ser så där jättebra ut, och det gäller att de är bra offensivt, för defensivt så kommer det läcka. Frölunda för dig, Thomas? Ja, nej, jag tror också att de kommer att bli etta i serien. De har ju den där mixen som man vill ha med bra tvåvägsspelare som ju offrar sig för laget. De har de här grovjobbarna med Roselli och Lasu kommer in nu, och Max Friberg, Joel, och de har finessen med Rakhshani och Lars. Så att jag håller med. Försvaret är ett litet frågetecken. Sundström kan ju bli en riktig kanonspelare. Har varit i Kina i 2 år här och flög väldigt mycket och så där. Vad länge kan en sån omställning ta, tror du? Nej, han kommer ju hem, så att han är ju kommer ju till en miljö där han vill vara och som han känner igen sen tidigare, men det är klart att det kanske kommer att ta några matcher i början. Man brukar ju säga att det tar en fjärdedel av serien innan man ser lite tendenser vartåt det går och så vidare. En sån kille kanske behöver första fjärdedelen för att komma in i det igen, men på sikt så kommer han ju vara en viktig spelare för dem. Ragge? Ja, nej, men de kommer bli bra, och framåt så är de tunga, och som Thomas säger, de har kraft, de har många offensiva hot. Vi vet att de brukar ha ett otroligt bra powerplay, så att får de bara ordning på backarna där bak så blir det ju bra. Favoriter? Ja, för mig är de det. Jag kan nog hålla med. Mm. Jag är snart tillbaka.
Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogals Folkets Hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Det börjar 1988. Ja, välkomna till Luciana Soperum där Mårten Andersson, en av de få skandinaviska spelarna i NFL, börjar med att... NFL, amerikansk fotboll, blev mitt första jobb på TV3-sporten. Sen då när vi hade varit igång ett par månader bara, då kom ju cheferna på sig, för sig det, fick de för sig det, att det går ju göra mer än 3 sändningar per kväll. Vi kan ju klämma in en fjärde sändning, och det, vad ska det vara? Ja, det är väl bra med sport. Och då var det ju ingen av de här lata journalisterna jag jobbar med, för det var ju riktiga journalister. Det var ju liksom folk rekryterade, var tvungna då att vara riktiga journalister. De tyckte det var sport var, inte var fint nog att hålla på med. Plus att pubbarna stängde ju då vid 11 på den tiden, så man hann ju inte med det så mycket. Så att då fick, var jag ju tvungen att göra sporten själv. All right, I want you to take this, put this right here on your shirt. All right. I want you to grab this here. Now see, in New Orleans, you do got some funny kind of people. We're gonna see what kind of a person he is. On the count of three, pull. 1, 2, 3. Oh, what you don't pull out of my thigh? Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogals Folkets Hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Ja, tillbaka är det från O'Learys. Vi sitter och går igenom SHL. Tips för 1920 här, och vi har kommit fram och har kvar godbiten till sist. Det är vårt eget hemmalag Färjestad då, som jag tippar 3. Vad säger ni direkt så där när vi pratar om placering? Ja, vi har ju ett gäng lag som vi tror kommer komma på övre halvan, och sen om de blir 2 eller 5, det är svårt att säga om. Så att, men någonstans där uppe så förväntar vi oss att Färjestad alltid ska vara, och det kommer de säkert vara även i år. Thomas? Ja, nej, men så är det ju, och de ska ju vara där med sitt spelarmaterial också, med sin målsättning och så vidare. Klart att det blir ett topplag, men det är ju som vi har sagt här, de här 5 lagarna som vi har i topp, det kan ju rent av bli så att serien blir lite uppdelad, att de 5 kommer att vara lite bättre än de andra lagen. Det kan mycket väl bli så. Tarvist har också skämt bort hemmapubliken här med en positiv och offensiv ishockey de senaste åren. Ja, mycket mål. Ja, det har de, men de har ju tappat väldigt mycket krut i den här säsongen. Det har ju Oskar Sten, Nygård, Virtanen och även Wikstrand. Det är ju dryga 130 poäng på 4 spelare, så det är klart att det ska ersättas för att de ska komma upp i den produktionen. Du är mycket i hallen. Det kommer bli en positiv ishockey för Färjestad återigen. Ja, men det tror jag. Man har bestämt sig för att spela på ett speciellt sätt, och det är kul att se dem, och det är väl därför det kommer så mycket folk på matchen också. Okej, vinner man matcherna så kommer ju alltid publiken, men på sättet man spelar, det är ganska roligt, och det händer saker kring det där laget, så att hoppas på samma positiva spel även i år. Del nyhet på ledarsidan var Anders Karlsson hem till Sundsvall och Timrå, och Peter Popovic är en liten överraskning, en liten rysare, så man kanonkille och alltid varit med landslaget i många år. Det kan ju ge en bra effekt, men han är ju annan ur ryggen med rutin. Ja, precis, och där tror jag han kanske är ett starkare kort än vad Ante är med sin erfarenhet, och i och med att vi har någon amerikan, vi har någon tjeck, och han har varit mycket ute internationellt, så att han tror jag kommer bli en viktig del av ett Färjestad i vinter faktiskt. Ledarsidan? Ja, nej, men de gjorde ju det bra i fjol, och så kommer Poppen in där, och bara att han får liksom lite
få vara sig själv så att säga och inte ska bara förrätta in sig i ledet utan att han får möjlighet att växa i sin roll, så kan ju det naturligtvis bli ett lyft kanske. Mm. Backsidan här då, tappade Virtanen och Wikstrand då, ettan, tvåan kan man säga, och ersätter med Blum och Mossik här då. Vad tänker du på backsidan? Ja, det man har sett hittills, jag menar de andra två var ju etablerade i den här rollen så att säga. Och I den här ligan? Ja, i ligan och har gjort det väldigt bra. Det är inte så lätt att ersätta dem kanske, men samtidigt så... jag skulle tro att Blam är väl en sån som spelar stabilt, vad jag kan tyda av det vi har sett hittills på försäsongen. En ger sig inte ut på några större utsvävningar, men en komplett spelare utan att kanske ha någon riktig spets. Mosic är väl lite mer kanske ett offensivt hot, men han spred en del för lite egen zon. Lite slarvig ibland i egen zon kan jag tycka. Men sen är det lite spännande också med Albert, Ragges pojk, som imponerat stort på mig. Hoppas att han får spela matcharna, alla möjligheter och liksom växa in i den här rollen. Och sen krävs ju då att Sebastian Eriksson och sån här som har varit med ett tag vill lyfta lite till och ta nästa steg så att säga. Backsidan för dig, Ragge? Ja, den blir ju lite oviss i och med att vi tappar två fantastiskt bra hockeyspelare i Virtanen och Wikstrand. Ni pratar om att vissa backar har spridit lite puckar, men vi pratar kanske några av dem som bäst passningsspelare i hela Europa i den rollen, och det är svårt att ersätta dem. Sen kanske de andra killarna kan tillföra någonting annat till laget när det väl drar ihop sig. Wikstrand vet att den var jättebra i serien, men kanske inte riktigt levererade lika bra i slutspelet, som är lite annorlunda. Sen tror jag Sebban Eriksson var mycket skadad i fjol. Ser väldigt pigg ut i år, ser väldigt spelsugen ut. Så att kanske lite svagare så här, men jag tror kanske framtiden så kanske backsidan kan bli ett utropstecken. Vi fick in Andersson som har känt på landslaget. Det är dags för han nu att ta nästa kliv och bli en Virtanen eller Wikstrand eller komma i närheten utav dem. Sebastian Eriksson med hans slutspel där i bagaget, Thomas, han känns ju som trea nästan bakom de två importerna där. Ja, det gör det ju. Ja, det gjorde han, och han kan ju spela åt båda hållen också. Sen har du ju de här defensiva specialisterna Westin och Ivarsson, de har ju den rollen, men man vill ju att en sån som Sebbe med, att han har allting i lådan så att säga, att han också vill ta nästa steg och att han får ut det, då kan han ju växa fram och bli en storback helt, tycker jag. Det var ju mycket som kretsade runt Virtanen och förra året och Wikstrand. Nu kanske man får sprida lite grann, lite, det blir en bredare försvarsuppsättning. Om det känns som att den kan vara lite bredare och inte att vi har de där topparna, så att det kan nog bli bra i slutändan, det tror jag. En Blum tycker jag ser ut som att han har bra skill, som vi säger, och två högerskyttare också på backen. Det är ju någonting som alla söker. Det blir ju en annan djungel när det gäller powerplay. Ja, det blir det. Och han har ju ett väldigt bra skott också. Vi har sett att han har gjort några mål här i CHL och hoppas han vill och vågar skjuta så att han blir ett riktigt hot. Går över på forwardsidan här. Där nämnde du att vi har tappat Nygård och Sten här då. Men vi har ju fyllt på några håll också här. Ejdsell är absolut topp tycker jag. Och får Lindqvist för start också då, bland annat. Ja, men det är ju klart att man ska ju leverera det som de här som har försvunnit har gjort. Sten var ju ifrån sig från november, så var ju han wow liksom i det här laget, och Nygård var bra hela vägen. Så att, vad tänker du på forwardsidan? Det är ju precis som du säger. Sten var väl kanske, blev ju ett utropstecken. Han blev en härförare. Ja, absolut. Som kanske var tänkt i en annan roll när säsongen började. Men tack vare lite skador och hit och dit så fick han en större roll och han tog den med besked. Det kan ju mycket väl vara någon annan som blommar ut så i år. Men ja, intressant med Leskinen. Får se vad han kan, om han kan komma i närheten av de siffrorna han har producerat i Finland.
Och Ejdsell är ju kanon i förvärv. Mm. Han har ju visat redan att han vill vinna matcher och han är villig att ta på sig en stor roll. Och han har ju sinne för målet också, så att det är ett riktigt bra nyförvärv. Mm, vad säger du, det är läskigt, du som har sett mycket träningar och så där. Han ser lite småtrög ut, men det syns ju att han har något mer. Ja, jag tror, ge han lite tid så kommer han leverera. Nu tycker jag det tar lite lång tid i allting han gör. Men över tid så tror jag att det kan bli bra. Det finns någonting där som är väldigt intressant. Sen tycker jag att ni kanske glömmer, vi har ytterligare ett nyförvärv i Per Åslund, som då fick en hjärnskakning förra året, som ser riktigt bra ut. Och när han är bra, vi som har sett han tidigare, att det är en toppspelare i SHL. Marcus Nilsson, han flyger fram. Han har tagit ett jättekliv. Han har varit bäst på försäsongen. Ja, så att det känns väldigt spännande. Och sen som du säger, Micke Lindqvist. Nu spelade inte han förra veckan, men innan det. Ser ruggigt bra tränare ut. Det händer någonting varje byte. Jag tror han kan explodera i vinter. Det kan vara första linan med Rynes som center mellan Lindqvist och Ejdsell. Och Dan har du prövat under vintern lite grann. Och det kan ju vara en absolut topplina i hela ligan. Ja, men det tror jag. Jag menar, det jag ser ut av Lindqvist är fruktansvärt intressant. Och jag blev jätteglad att han stannade i Sverige och ger det chansen att vinna den här poängligan. För det kan han göra. Mm. Och det här med Ryno här nu då, när han får också i powerplay, när han får en rightare också på vänstersidan, så att mer alternativ. Det luktar lite grann lite mer poäng på Ryno, tycker jag. Ja, visst. Det gör det. Det är rätt omgivning där, så det är ju en fantastisk framspelare, så att det blir bra. Mm. Och sen andra lina då med Linus Johansson som center då, och det finns Olofsson. Det finns lite mer att välja på där också. Du säger Marcus Nilsson, det finns rätt många där, 2,5 lina ungefär som är topp. Absolut, nej, men materialet finns där, sen ska det ut också. Men Lillis, som vi sa, han har ju verkligen visat på försäsongen att han är med från början här. Och han kan mycket väl bli en stjärna i vinter. Nu har han fått några år på sig, han vet precis vad det handlar om, han ser vältränad ut, han... Det ska bli roligt att se. Mm, det tar lite tid för en del att komma och ta steget. Ja, men så är det. Och sen, nu har vi inte ens pratat om Gustav Rydahl, som tillsammans med Sten kanske var de som tog tag i det förra året. Och var ju grymt bra, Rydahl. Och det är ingen som säger att han inte ska fortsätta sin resa. Så att, och Linus Johansson då, som också valde att stanna kvar i SHL. Kan han lyfta lite till, då blir han en toppspelare i SHL. Då. Så att det finns mycket som är spännande. Martin Johansson har centrat trean lite grann här också. Det har ju hoppat med alla de två rollerna där med center och ytterforward. Ett steg där också kanske. Han såg bra ut i slutspelet. Ja, han tycker också sett väldigt pigg ut på försäsongen. Och sen att vi inte kanske gjort så mycket mål och det här. Va? Men internationellt är det lite annorlunda. Vi som har sett matcherna, det andra regler och bedömningar. Och, kan man bara ta med sig det här intensiva som har varit i CHL, så kommer Örebro få det jäkligt tufft här på till helgen. Mm. Ner i trean och fyran, där då pratade vi Gustav Rydahl också. Det var ju en dynamo i laget nästan. Och, 5-5 kan han spela hela tiden naturligtvis. Han kan spela 4-5, han kan till och med spela 5-4. Det ska ju se limit lite grann, som det såg ut förra året då. Ja, nej, men det är ju en väldigt OM spelare som går i hård trafik. Och det är en sån som är väldigt nyttig för laget och bra att ha. Man kan kasta in i alla situationer egentligen. Så. Kul att se. Mm. Om vi tittar på ligan i stort, då, det går ju väldigt, väldigt fort i ligan. Det åker skridskor och det importer här. Det blir ju en chock för dem när de kommer hit. Ja, ibland så kanske tempot skruvas upp för mycket så att det blir inte så mycket spel. Men det är ju den utvecklingen som har varit nu, och snabba spelvändningar och alltså fart på skridskorna hela tiden. Och det är, ibland så kanske man önskar att dra ner tempot lite och få bättre kvalitet på passningarna. Men man ser laget där. Ja, men det går ju fort. Killarna är ju vansinnigt bra tränare alltså, så att det kommer gå fortare och fortare. Och sen hur fort det kommer gå, det vet vi inte, men kanske som Thomas säger, att just man blir lite noggrannare i passningsspelet. Det behöver inte åka så mycket, utan ett stenhårt första pass är lika bra som att
åka i 100 km. För pucken kommer alltid vara snabbare än varje spelare. Så är det. Mm. Tänkte jag bara gå in på det här startet, hur viktigt starten är. För att förra året så var det två lag som var lite plussade före säsongen. Och det var ju Färjestad och det var ju Rögle, och bägge två började tyngre. Då. Det gäller att skruva på direkt här. Så är det. Och det, jag tror inte att man ska se så långt fram heller i början. Utan låt media spekulera och hit och dit. Men internt håller väldigt liksom match för match och jobba sig in i det, och sen föder framgång liksom, så att det vissa matcher kanske kommer att rulla på bara farten när du kommer in i bubblan lite grann, men det är väl till att vara även mentalt förberedd. Ja, och jätteödmjuk. Vi vet att säsongen är lång, va? Men vi vet också, jag och Thomas, att det är ganska skönt att du får en bra start, att Micke Lindqvist gör några poäng, och annars spekuleras det hela tiden, så att det är samma med Leskinen, levererar inte han så vet vi vad som kommer cirkulera där ute, va? Så att det är de här små sakerna som måste klaffa direkt. Lindqvist gör mål, den gör mål, ett fungerande powerplay och boxplay, och Marcus Svensson är som vanligt, så då är det lugn och ro ett tag. Det är den vi har kvar, målvaktssidan då. Marcus Svensson där då, jättebra förra året, det var han ju, men han har ju lite grejer för sig ibland här, och sen så var det ju lite skador och sådär. Då kom ju Werner in, och han var ju, det syndes ju inte att man bytte nästan, då, för han gjorde lika bra han. Nu då har man en kille, Arvidsson här, Olof Arvidsson från Karlskrona här, som ska backa Arvid, det här. Arvid Holm. Ja, Arvid Holm från Karlskrona som ska backa detta. Mm. Ja, nej, det är som du säger, men det är väl Svensson som man får förlita sig till i början i alla fall, och så får väl Holm växa in i det, och masken får köra lite med han. Ja, man har ju handplockat honom för att man ser en potential i Arvid. Som han är ju från, nästan framme i samma läge som Werner, för han har ju stått i Allsvenskan. Men vi ska också komma ihåg att han är från Ljungby, och det har alltid gått bra för Ljungby i Färjestad. Den Ljungbybo som är lagkapten nu. Ja, precis. Du ser, vi tar över. Men eller hur, det är härligt när det börjar komma igång och man får... Ja, men den, och det tycker jag, och det är så att det rullar igång och hela processen här nu. Ja, men det är jätteroligt. Jag läste någonstans på någon sida om säsongskortsförsäljning överlag i SHL, så ser det väldigt positivt ut, va? Och det borde väl gott. Mm. Roger Agge Johansson, Thomas Rönnqvist, stort tack för att ni tog er tid. Tack för det. Tack allas. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Telia och Kom Hem, och sociala medier, Instagram, Facebook, och sen har ni inte sett under veckan när ni kommer in på en fredagkväll till exempel och Idol är slut, och det är bara att gå in på glimt.tv och se våran playkanal, och likadant sen när ni har varit ute på kvällen och kommer in på lördag, eller på kvällen sent och lördag morgon innan Melodikrysset. Gå in och se på Hockeymagasinet eller något annat som finns på Play, som ni kan se när ni vill dygnet runt. Ha en bra dag! Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, Stena Recycling, Byggakustik, Skogals Folkets Hus, Hockeytown och Autohallen Husbilar.